där kom den. Som vi har väntat på att den signalen skulle ljuda. Vår kvart i två klocka. Och idag Måns, vet jag att du har kokat ihop något alldeles, alldeles extra. Alltså, dags för kvart i två dansen. Bjur upp till en dans, bjur upp till en dans. Här har du musiken så ta nu din chans. Bjur upp till en dans, bjur upp till en dans. Ta vännen i hand och bjur upp till en dans. I mitten av 70-talet var många svenska dansband trötta på att alltid sjunga om kärlek. Och därför började man skriva låtar om helt andra saker. Det är de låtarna som vi brukar spela här i Kvart i två dansen. Påfallande många textförfattare valde att i denna taktfasta form uppmärksamma det svenska högfjällsområdet Kebnekaise. Och för mig så var det omöjligt att välja ut bara en i det här berget av Kebnekaise hyllningslåtar. Så jag har klippt ihop inte ett medley, inte ett potpourri, utan en mega mix av olika Kebnekaise låtar. Jag vill särskilt uppmärksamma det lite tuffare, milt engelska uttalet som en av sångarna har. Och den briljanta textraden skrattar högst, jag inte den som sitter i en grop. Om du vill upp så res till Kebnekaise. Stå som en tupp på Sveriges högsta topp. Vill du se klart så res till Kebnekaise. Gör klart för start, jag längtar så ditt Kebnekaise, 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 ja ja ja. Kebnekaise, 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 ja ja ja. Att få gå tillbaka till naturen. Hyka sig ner och dricka ur en eld. Och tänk ändå att släppas ut ur buren. Man bara ler där man går för sig själv. Kebnekaise, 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 ja ja ja. Kebnekaise, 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 ja ja ja. Där uppe såg jag en som hunnit för mig. En vacker tös som sa någonting men jag begrep det ej. Inte heller hon förstod just något av det jag sa. Bara skrattade vi lyckligt hon och jag. Vill du se klart så res till Kebnekaise. Gör klart för start, jag längtar så ditt upp. På vägen upp så ser man horisonten. Svalkar sin kropp i fjällets klarblå sjö. Drar upp en harr och stoppar ner i konten. Jag var i Fornysta och hon kom från Romeo. Så undra på att inte vi förstod varandra då. Men vad gör väl det när man kan ha det kul ihop. Och skrattar högt gör inte den som sitter i en grop. Vi skrattar på Kebnekaise, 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 Kebnekaise. Om du vill upp så res till Kebnekaise. Stå som en topp på Sveriges högsta topp. Vill du se klart så res till Kebnekaise. Gör klart för start, jag längtar så ditt upp. Kebnekaise, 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 ha-ha-ha. Kebnekaise, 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 ha-ha-ha. Kebnekaise, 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 ha-ha-ha. Kebnekaise, Kebnekaise, ha ha ha. La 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 la.
dansbandsveteranerna Kenneth Stag med låten Kebnekaise. Och för första gången i så funkar det Zenitz med låten Res till Kebnekaise. Oj, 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 Måns, för du hade dammsugit arkivet där. Jag har hittat nästan två låtar. Ja, just det. Kike till, funkar det. Sen vi började göra så funkar det, för snart 2 år sedan, har vi nästan dagligen fått frågor av den här typen. När ska ni släppa en samlingsskiva med kvart i två dansen låtar? Eke i Uppsala. Och svaret är, i dagarna. I dagarna kommer en skiva med de bästa kvart i två dansarna till en skivaffär nära dig. Och idag så ska vi dansa till en megamix som vi har gjort. Förbered dig på dansbandsdisco, för här kommer Jigs, Skydds och Tore Kalmars orkester. Varje gång jag ser dig känner jag inom mig att något särskilt håller på att ske. Vänta, håll dig. Raderna de tiger, benen bara niger. Hjärtat det har svårt att hänga med. Om jag finner chansen att i nästa dansen och sväva ut med dig som i en dröm. Skulle du få höra vad vi kunde göra om vi två kunde bliva ett. Men då kommer han i mustaschen och bugar och ber om en dans. Ja, då kommer han i mustaschen. De andra, de har ingen chans. Så funkar det.